I Norrland, hava vi ett Indien. Om vi blott förstår att rätt utnyttja det. Så sa Stockholms byråkratins grundare Axel Oxenstierna. Och sedan den dagen, då har den svenska befolkningen vandrat i cirklar. Och dumhet, det är att till givna förutsättningar upprepa ett beteende med en förväntan om olika utfall. Ja, mina vänner, det är en fredag. Inte vilken jävla fredag som helst, utan det är den 19 mars 2021. Och häpnadsväckande nog så händer det en massa saker. Och då är det minsann dags. Då är det dags för fredagsmyset. Ni märker nu att händerna förhåller sig på ett visst sätt. Det är magiska hemliga tecken. Det är mystiska riter och signaler. Ja, allvarligt talat, nu börjar det bli dags att kamma till sig lite här. Och ja, det är många som drar växlar på olika saker som kanske inte har den riktigt bästa bäringen på verkligheten. Det är naturligtvis fritt för var och en att tro på vilka tomtar och troll den vill. Men ja, vad ska vi säga? Det tenderar att bli lite tokigt mellan varven på sina håll. Och naturligtvis, det är panik i trollverkstan. Ja, och stacklet är draget, det kan man säga, på de prestituerade. Det väser bara lite nu när de andas. Det blir inte mycket luft, verkar det som. Och fantastiskt att se. Och ni märker själva hur bra ni ligger till i förhållande till omvärlden när det gäller den geopolitiska förståelsen. Och det i sin tur grundar sig naturligtvis på den här förståelsen för monetärmekaniken och naturligtvis då att man har en idé om att det här bygger på en självbetraktelse värd namnet. Därför man ser sig själv som man ser sin omvärld, eller man ser sin omvärld genom sig själv. Så självbildens roll är inte obetydlig. Men som sagt, det där förstår ni bra. Däremot så är det faktiskt rätt många som är rätt, ja, tycker det är rätt tråkigt med det här med monetärmekaniken och så att säga pengars roll i det här. Och för all del också telekominfrastruktur och de här delarna. Det är rätt många som tycker att det är rätt trist att prata om. Och det är en av dem, eller ett par av de anledningarna till att det här kan bli lite lockande med att ta de här lätta lösningarna med det är den och den mystiska sammanslutningen och så vidare. Men som sagt, det krävs ju att man adresserar det som är någonting att ta på i det här. Det kommer liksom inte gå att göra någonting åt de här abstrakta substantiven ändå. Förbjuder du någonting så byter du namn bara och gör samma sak, utan det är individen och handlingen som är frågan i det här sammanhanget. Och det är så i alla andra sammanhang också. Det finns bara människor som individer alltså, och det finns bara beteenden. Ja, tack för att ni följer kanalen, tack för att ni delar och hjälper till, uppmanar andra att dela och hjälpa till, tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni följer karlnorberg.se med fördjupningar. Och tack för att ni följer telegramtjänsterna. Det är ju lite tokigt nu med allting när stacklet är draget så hårt som det är. Och det får nog, så att säga, mätt ur de parallella perspektivens sekvenser så här var rätt så. Det är nog svårt att komma undan intrycket av att det är utländska interferenser i Sverige nu i en ganska kraftig omfattning, och de har naturligtvis varit där under ganska lång tid, dock inte lika utbrett. Om vi tänker oss så här då, att
vi tar ett exempel, ett vilket som helst. Vi tar exemplet Investor så här, då måste man ju få styrning på det här. Då kan man ju tänka sig då att då måste man närma sig, hur ska man kunna ta styrning över det där då? Det måste man dels göra då hem på hemmafronten för andra länder, och dels måste man nog adressera det här även externt då, eller i Sverige, och då måste man nog närmast göra det politiskt på något vis i det här. Alltså då måste man lägga upp en lång spelplan för det här, eller en strategisk planering i alla fall. Och det har man naturligtvis gjort. Och sen har man då egentligen tittat på hur historien har börjat utvecklas i någon form av modern tappning, eller där de här intresseinriktningarna har konvergerat. Och sen till slut då har det blivit så att man har i princip då ett antal globala företag och en sån här freds- och demokrati och allt bra i hela världen organisation, Raoul Wallenberg Institute, på en massa olika ställen som Myanmar och sån här. Ja, och där har vi Ericsson, och där har vi avlyssning, och så har vi valfusket, och så har vi Nobelpristagarna och så vidare och så vidare och så vidare. Så här. Och de här så kombinationerna, det är inte alldeles säkert att alla världens toppstrateger i de här stora länderna helt och hållet har missat det. Det är faktiskt inte alldeles säkert. Det kan föreligga en liten och en obetydlig risk för att de faktiskt till och med har varit medvetna om det här under rätt så lång tid. Men det är ju liksom svårt att hantera den där grejen, eftersom det är så otroligt många länder som är påverkade av den här strukturen. Och man kan ju säga då, om det börjar då högst upp i fisken, ja då måste man nog faktiskt börja där också någonstans. Och se till att tvätta ur det där. Och nu håller man på att tvätta sig neråt, och nu kan man väl säga så här, nu är det svårt att värja sig från intrycket av att inte journalisterna till rätt så stor del är utsatta för den här typen av folkbildningsövningar som det här projektet utgör, antingen de vill eller inte. Och det finns lite olika patetiska grejer så här. Men en av de mest patetiska den senaste dygnen i alla fall, sen i onsdags när vi såg senast, är ju naturligtvis herr Underlivs Borslin. Han är ju en rätt ömklig figur, och vi kan väl inte riktigt säga om han spelar teater och är kanske en av de främsta skådisarna i världshistorien, i och med att han har en rätt stor scen alltså. Vet inte. Men han ser ju ut att utgöra ett rätt så tragiskt exempel. Det här när han kallar Kamala Harris för president, och när han då kallar Putin, Vladimir Putin, för en mördare då liksom. Och det här är ju rätt så speciellt. Det får man säga. Och det är mångfacetterat, eller det är många perspektiv på det här. Och som sagt, ni måste mäta sekvenserna. Det handlar om hur saker spelar ut sig, i vilken ordning. Det går inte att vinna så mycket som möjligt om man inte spelar rätt. Och så stora är inte marginalerna i det här spelet, helt enkelt. Och det här fick ju naturligtvis en rad olika konsekvenser geopolitiskt när Joe Biden sa det här. Och det är ju också så där lite svårt att det är inte riktigt rimligt att förvänta sig att han om han nu var så dement, så måste man ändå säga så här, det är en fruktansvärd tur för de krafter som bekämpar den djupa staten att han just alltså gör exakt just som han gör, va? Och det vore väl nästan lite väl mycket tur, va? Det, för tur är ju en omständighet och kommer till förberedelse trots allt alltså. Så det är svårt att tro riktigt på det där att han, men som sagt, en oerhörd skådespelarprestation, det måste man i så fall säga, verkligen alltså. Och ja, han har ju varit politiker i 40 år, kanske säger något om vanan att tala och framställa en annan mening och ett annat syfte än vad man egentligen har.
Det kan man väl säga då, då. Rätt så säkert till och med, eller helt jävla säkert. Så, och ja, på tal om lögn i kvadrat och så vidare, det är jättetråkigt att se då förstås för den djupa staten att det är ju lite röstfusk i USA och det finns till och med domare som har beslutat om att man ska inte göra några signaturmatchningar på de här poströsterna och det kan man ju, ja, det är en lag som säger att begärs det så ska det göras. Så nu har en domare dömt att det behövde man inte göra då, då. Ja, det är ju lite speciellt och det går ju mot delstatslagarna och det här travar på. Ceteris paribus, allt annat oförändrat, om vi säger som så då. Så det här kommer ju ha sin gilla gång. Det är en bana eller väg eller ett perspektiv som kommer att ha sin utveckling och sin gilla gång. Och det kommer ingen kunna ändra på ett dugg i det här. Och det är väl som jag sagt så att ju längre man kan ha Joe Biden och göra det han gör just nu, desto bättre är det naturligtvis. Det är ju mest sådana saker som inte är så, ja, opinionsbildningsmässigt fördelaktigt för en president att göra som ska göras nu. Och då kan man väl låta herr underlivsporslin göra det då. Och det blir väl bra för det. Det gör ju liksom ingen skillnad. Det andra spelet är ju redan planlagt och utvecklingen blir den den ska bli. Det måste man också tänka på i det här läget. Ja, och sen idag då så har vi en bild då med familjen Wallenberg och Investor och det här. Och det finns ju naturligtvis mycket att säga om det här och då har ju vi sagt då en hel del genom åren, mest av alla, helt säkert i det här landet. Och ja, det är mycket speciellt kan vi väl säga. Och jag tror att många borde tänka efter lite mer med det här. Varför? Det är ju så gammalt det här. Alltså, det går ända bak då till Axel Oxenstierna och det går tillbaka till världens första aktiebolag och det går tillbaka till jordens första centralbank. Det är ju lite anmärkningsvärt kanske, får man väl säga. Och ja, en av de mest intressanta titlarna i litteraturen om Wallenberg är en byggmästare, A. Högström, som 1895 lät ge ut en bok med titeln För att vederlägga alla de osanningar som kaptenen Wallenberg utsprider. Vederlägga betyder alltså motbevisa. Av en ledare i Expressen framgår följande. Heter du Wallenberg och äger en A-aktie i Ericsson, innebär det en röst på bolagsstämman. Heter du Svensson och äger en B-aktie i samma bolag, då har du bara en tusendels röst. Och det här är väl kanske viktigt att tänka på just nu när man pratar om att det är ett obetydligt ägande här eller ett obetydligt ägande där. Med 6% i, om det är Electrolux till exempel, så kontrollerar man 94,4% av rösterna. Och det är också en annan grej som människor idag måste börja tänka lite mer på. Det är det här med ägande alltså. Ägande är en sak. Kontroll är en annan. Det är två olika saker alltså. En här och en där. Och att äga någonting som man inte kontrollerar, vad är det för någonting? Men äga och kontroll är inte samma sak. Man må ju äga sitt hus, men det är banken som kontrollerar huset. Om man har lån. Det måste man tänka på. Och framförallt i sådana här sammanhang. Och speciellt om det handlar om opinionsbildning. Och varför är det då så? Jo. Därför om man ska verka utan att synas i det dolda.
då är det ingen som helst fördel att skylta med ett ägande när folk inte ens begriper att det är skillnad på ägande och kontroll, utan naturligtvis det är bättre att låta någon annan stå för ägandet och själv stå för kontrollen. Var nyttan kommer hamna någonstans, det bestäms ju av kontrollen, inte av ägandet. Kontrollen är styrningen. Det är vad som är intressant. Man kan säga så här. Principen för Investor i det här har alltid varit att äga så lite som möjligt. Alltså så lite som möjligt utåt. För att kunna kontrollera så mycket som möjligt inifrån. Det är liksom själva arbetsmetodiken, standardförförandet, det är modus operandi man alltid har levt efter. Och det här måste man nog börja fundera lite mer på. Och det, men där kan man ju säga också så här att styrelsepositioner till exempel, det är ju oftast en kontrollgrej, och att man alltid har någon gubbe i varenda viktig styrelse, det säger någonting också. Och sen kommer ju de här magiska affärerna med Daimler och så vidare och allt sånt här som man egentligen undrar, varför blir det så där? Borde inte kineserna sagt till då? Med de här lastbilsmotorer och såna här grejer. Men då kommer det ju fram då att det är ju kontrollen, ägandet, det är ju ingenting. Kontrollen gör ju ägandet värdelöst eller mer värt eller förändrar värdet i önskad riktning. Det är ju så. Och där måste folk bli lite mer nyanserade helt enkelt. Det går inte riktigt så enkelt att bara ställa sig rakt upp och skrika rakt ut bara. Och ja, det är ju naturligtvis en märklig situation när Svenska Dagbladet, som i alla fall måste ses som det närmaste ett husorgan man kommer gällande Investor, och vi har alla kännedom om Bertil Torekulls salig hädanfärd från den redaktionen och hur det formulerades av herr Wallenberg den gången. Och det är ju ungefär så det här fungerar, eller har fungerat, innan de här otrevliga stackeltiderna, eller för att, ja, alla andra människor i det här landet, trevliga stackeltiderna. Och vaccinstorm, då hukar storägaren Wallenberg. Och man kan väl säga att många är nog inte så där jätteglada just nu, och många tycker att det här är väldigt jobbigt och tycker att livet just har tagit en rätt så tråkig vändning. Och det kan man väl tycka om man vill om hit eller dit, men vägen därifrån, eller ifrån det helvetet, den går genom tappade illusioner och en självbildsrevision helt enkelt. Det ska man därifrån, så får man ta tag i sig själv och sitt eget sätt att betrakta sig själv på, och sina egna känslogrundade värderingars bäring på verkligheten. Det är vad det är. Enskild nytta är vad det är, och allmän nytta är vad det är. Och en var kanske måste tänka lite mer på, när jag värderar det här, vad är det egentligen jag tänker på då? Vad syftar det här till för någonting? Är det för allas bästa, eller är det faktiskt bara för mitt bästa eget? Det kan man ju tänka lite så. Egot är eget. Och är någonting som påverkar självet. Och självet är en ögonblicksbild av själen över tiden. Och självet förändrar sig, eftersom egots roll för självet förändrar sig i det här. Och det gäller att kunna kontrollera sitt ego helt enkelt. Och som sagt, det är väl kanske lättare om man inser det ringa värdet i de, så att säga, egostimulerande delarna i det här. Det är den rikes lott i det sammanhanget, så att säga. Och ja, vi har väl tjatat om det här. Det är
som, ja, vad ska man säga? Återigen, alltså, det finns ju ett syfte med att de här agerar i den här typen av termer. Och då, som man sa här, eller som vi läste upp tidigare, så kan man säga också så här att den här Axel Oskar Wallenberg, där han la upp strategier, han insåg att man inte alls behövde äga de flesta aktierna i ett företag för att skaffa sig makten över den dominerande ställningen över företaget. Man delar upp aktierna i röststarkare och svaga aktier, precis som vi sa tidigare då. Och massan får köpa de röstsvaga och familjen tar de röststarka. Och då sa väl då herr A.O. då till sin bror Agaton redan 1857, vi snackar alltså över 150 år sedan alltså, så hade man det här klart för sig. Och det ska man sätta alltså i paritet till att de flesta förstår inte ens att det här finns. Och sen snackar de om ägande. När det vore klädsamt att hålla käften och tänka lite till först kanske istället då. Och, men vi har påtalat det här några gånger. Hur som helst, det här 1857 säger då jag, vederbörande då, jag skrattar åt packet och voterar, skröta. Herr A.O. för sin bror Agaton då, redan 1857. Och det har levt vidare i kommande generationer. Det är ju liksom, ja, som sagt, jag hade så fel också. 6,4% av aktiekapitalet i Electrolux med 94,1% i röstvärde. Och ja, det är inte så jävla banalt som många vill göra gällande. Och som sagt, det här med de här Agenda 2030, och det är World Economic Forum hit och dit, och det är ju liksom, alltså de är verktyg bra långt nere under de här strukturerna och ingenting annat. Det är liksom inga överste präster och ja, bodo präster och alltså det är inte såna grejer. Det är det inte. Och det är inga konspirationer på det sättet. Det är klart att det är konspirerat eftersom det är strategiskt planerat, och det är ju ingen finess med att hålla på strategi om man ska tala om vad man ska göra. Så där i den meningen i alla fall. När det gäller konkurrens. Och det här är konkurrens, det är enskild nyttomaximering som är drivkraften för de här hela tiden. Ja, och det är väl Tanzanias president har gått ur tiden enligt uppgift. Det är väl kanske, ja, det får man kanske ta för vad det är. Och det återstår väl att se vad som har hänt, och det är möjligt att han är död, och det är möjligt att det här har gjorts med uppsåt eller vilje från en eller annan part. Det vet vi inte så mycket om. Det fick ett starkt momentum, alltså traction, fästena, gummit träffade asfalten, och ja, det ledde naturligtvis till vilda spekulationer i olika riktningar, och ja, man får väl ta och titta om Tanzania möjligen har kopplingar till någonting då. Man kan titta om det har någon telekominfrastruktur, man kan kolla om det har kraftförsörjning, man kan kolla om det har någon form av demokratiutveckling och jämställdhetsutveckling och såna här fina floskler som egentligen är någonting helt annat. Kan man titta på om man inte har någonting annat att komma med i början, så där någon idé om personrelationer och namn och maktkamper och sådär. Så kan man ju börja där, så får man i alla fall en god vägledning för vem fan det är egentligen som bestämmer där. Så kan man ju säga. Och sen kan man ju titta på SIDA och SIDA-bidragen och så vidare i de här delarna. Och ja, det är ju ungefär samma gamla vanliga, och ni kan vara helt säkra på att analytikerna på de utländska underrättelsetjänsterna klarar faktiskt av att räkna ut det här och vet vad de ska leta också dessutom. Det är ju fantastiskt. På tal om Norrland har vi ett Indien och Stora Kopparberg, så Riksbanken öppnar kontor igen i Falun, kräver stor säkerhet. Vi vill säkra våra möjligheter att förse landet med sedlar. Mm. I Norrland har vi ett Indien, ja. Det är samma tid. Så är det. Det ligger väldigt nära varandra i tiden här. Så
Mm. Men det hänger ändå inte ihop. Det är samma gubbar i och för sig, men de har inget med varandra att göra. Vad som händer i övrigt i världen just nu. Det kanske det har. Faktiskt. Vi flaggar lite för det idag på Facebook. Och ja, det är mycket som pekar åt i särskilda riktningar. Sputnik-vaccinet kan produceras i Sverige. Det pågår seriösa samtal enligt DN. Och det blir lite tokigt med den här sanktionshysterin då mot Ryssland som herr Underlivsporslin inför. Kan man ju säga. Det blir lite tokigt för Sverige eller för svensk vidkommande om man börjar med sådana där fasoner. Det måste man väl ändå säga. Och det verkar inte vara det enda som de här sanktionerna leder till direkt. Men det kommer vi tillbaka till. De där sanktionerna är ju så att säga rätt så viktiga. Det är fler än vi på det klara med. Helt enkelt. Det är också tid för att Livsmedelsverket ska förklara vad de egentligen har gjort. Ja, vad ska vi säga, bak till 70-talet eller motsvarande då, så det har ju varit lite sådär, alltså 68 skivor limpa om dagen till exempel. Det borde ju kunna ha åtminstone misstagits för att vara lite vinklad opinionsbildning till förmån för några och till nackdel för rätt så många fler. Så, men nej, så blev det inte. Och som sagt, vi har ju pratat om garnisonen förut och hela jävla hydet satt ju där under lång tid och sitter fortfarande där till väldigt stor del. Och det är ju så att säga den djupa statens tempel i de här sammanhangen. Sen har man nog haft små domkyrkor lite överallt så där, i form av olika saker då. Men så här, den stora massan i det här, då sitter då i den fina garnisonen och alldeles bredvid ligger då Sveriges Radio och en bit bortanför det ligger Kaknästornet och tro mig, det finns tunnlar. Helt säkert, eller som man skulle sagt i militära sammanhang, svängdörrarna mellan försvarsmaterielverk och krigsmaterielindustrin. De skulle förvåna många. Och ja, det är väl så det är helt enkelt. Det är bättre med margarin än smör, säger Livsmedelsverket. När faktiskt en väldigt stor andel av befolkningen, den klart övervägande delen, vet att det är precis tvärtom. Det där är ingen förtroendeskapande åtgärd. Det är liksom ingen kioskvältare på det temat. Det är helt säkert. Eller också kan man väl säga att det är just det det är. Så bränner man kiosken sen då i så fall. Men ja, det får man ta lite som man vill. Australien tycker att det här med högerextremism och islamisk extremism, det är rena jävla nonsens. Ett rent jävla nonsens är det. Ingen mening alls i uttrycken. Rena förvrängningar. Jaha, varför använder man förvrängningar då? Jo, det använder man för opinionsbildning. Jaha, så det han säger egentligen då, det är att de här spionorganisationerna eller underrättelsetjänsterna, de håller på med opinionsbildning. Eftersom de har så att säga, både myntat och anammat den här typen av uttryck som ska ge intryck på befolkningen. Eller göra intryck på befolkningen. Det är väl ungefär så som de svenska underrättelsetjänsterna alltid har verkat och jobbat. Det är ju inte mycket att snacka om. Det här kommer tillbaka återigen. Grunden för den moderna djupa staten är framväxten av underrättelsetjänstkollektivet och det militära universella komplexet så att säga, med bankerna där. Det är väl vad som säger den lilla schatteringen eller entiteten har gjort som har varit mest betydelsefullt för att ordna till den här situationen vi befinner oss i idag. Och som sagt, titta gärna på de här föreläsningarna. Nu har många börjat titta på de här föreläsningarna och ja, det går ju som alla kan se rätt så
bra då, då. Ja, det är ju rätt många som har sett de här föreläsningarna och det, man kan säga så här, när det börjar komma upp på de här siffrorna, då är det svårt att stoppa ner den katten i påsen igen och ner i säcken. Det går inte. Det blir inget bra alls. Alltså. Det här är, så att säga, när folk börjar känna igen de här namnen och förstår de här strukturernas roll över tid, då blir det som det blir. Och det har redan gått alldeles för långt. Så det är bara att vi sätter fart ännu mer med just det vi håller på med. Det här blir hur bra som helst. Det är ingen diskussion. Och ni är fan med bra alltså. Det är ju faktiskt så här alltså. Så jävla värdelösa som vi har varit i det här landet under så enormt, en hel fantomålder, alltså 400 år. Ja, då är det ju ändå liksom, då finns det utrymme för förbättringar, så naturligtvis. Om uppfinnare av sånt här finns här, ja, då finns det annat här också som klarar av att hantera det här vad det lider. Så är det också. Och det handlar bara om den dagen då de här egen nyttointressena ska ha tagit ett steg för långt. Då händer det. Då reser sig, då börjar den rulla åt andra hållet. Dit det lutar istället. Och där är vi nu. Ja, det är ju lite anmärkningsvärt kan man tycka att få uppleva den här tiden i människans historia. Och i någon mån så har vi väl gjort vårt för att få göra det då. Även om det verkar otroligt, så det är ju mest sådär lite skamligt att titta bakåt. Det är många saker som man faktiskt, ja, som man en gång tyckte var extremt, ja, bra liksom. Det är jättebra. Och nu kan man inte ens föreställa hur liksom, hur kunde jag vara så naiv liksom i förhållande till mig själv, i min egen självbetraktelse. Det är ju som, det är inte, det är både äckligt, vedervärdigt och man ja, så att säga, den själsliga desinfektionen eller medlet, det är ju, det är välbehövligt faktiskt att kunna resa sig ifrån sig själv, vad man har varit för någonting. Så är det. Och det ska man se glädjen i, att kunna gå framåt tillsammans med människor som faktiskt är beredda och villiga att göra detsamma. Det är väldigt, väldigt viktigt. Och så lite tillbaka till den hårda verkligheten då. Hårdvara då, för att vara lite göteborgsk. Och det är i Indien, som är en gammal kronjuvel i det brittiska imperiet, som inte haft någon sådär total kontroll på sin verksamhet på några 100 år sådär. Och det gick ju, ja, vad ska vi säga? Det gick ju ganska bra på tidigt 1800-tal. Sen började det gå kraftigt ut för, skulle man kunna säga så här. Och när telefonerna kom in i bilden, då var det slut för jävlar alltså. Då gick det snabbt. Och nu har då, och det innebär ju naturligtvis att då kom ju några in i bilden och sen var de inne i England och sen var det gamla vanliga. Och det moderna kriget består alltså till 80% av informationshantering. Och så att säga, det var väl inte så, riktigt så mycket från början då i de här, ska jag säga, tidigare, eller 1890-talet, inte så riktigt så mycket, då var det fortfarande mer så här, kinetisk militär verksamhet var en större del av det där då. Men i alla fall så, Indien var en väldigt viktig del av allt det här. Det var ju kronjuvelen i det brittiska imperiet, sa man ju då. Och det här kronjuvelskapet, det var ju väldigt fint och bra. Och det är alltså det land där Ericsson har flest antal anställda. Och man kan göra det gamla vanliga tricket och kolla vad man hittar för något om man använder de andra små sökdetaljerna, det vill säga ABB eller något annat sådär, kanske något vällustigt institut som håller på med jämlikhet och demokratiutveckling och så vidare. Raoul Wallenberg Institut till exempel, kan vara ett sådär. Och sen så får man se om SIDA har något med saker att göra. Kanske finns det något annat organ som har något med att göra. Och man kommer att finna att det här är precis vad man tror är, om man letar med, så att säga, de förutsättningarna. Det är inget annat. Och det ser ni ju, och många skriver i trådarna. Och det är fantastiskt roligt att se. Och sen
Jag börjar låta, förresten ska jag säga det först som sist, så jag låter något troll stå kvar ibland sådär, så de blockar bort det först och så här, och skriver kanske en kommentar också så får notering, och sen blockar man bort och sådär, så lite extra jobb när jag gör ny profil för att, ja, kommentera igen och sådär. Vi kör slut på dem lite. Och det är väl lite sådär halvspeciellt med det här landet faktiskt. Nokia, ja, vi ska återgå till det där också. Nokia sitter alltså i den situationen att de ska hjälpa ett indiskt företag. Och då kan man säga så här, det är väl kanske då så att det är anledningen till att Nokia har funnits kvar överhuvudtaget så här lite på, det står ju lite på brokvisten här utanför då, och, eller utanför landets gräns då, så att säga. Och har ju liksom, men det har ändå funnits med på något vis så där. Och man säger att det är nedskärningar hit och dit, men nu kommer det helt plötsligt andra grejer. Då kan man ju säga så här också. Indien har glasklart först, de har S-400-system alltså, luftrumsförsvarssystem. De har helt glasklart för sig olika strategiska förhållanden. Det är jättesäkert. Helt jävla säkert. Och det i sin tur, ursäkta, innebär ju att de ägnar sig åt strategisk planering också. De måste ju komma ur det här på något vis. Och i, eller ur ett så här lite större eller geopolitiskt perspektiv, så kan man ju säga så här, det är ju tydligen någonting som händer samtidigt för allihopa också. Och allihopa påverkas av utvecklingen. För alltså påverkar till exempel USA Ericsson, då är Ericsson påverkat, och det i sin tur kommer påverka Ericsson i Kina, antingen man vill eller inte. Så är det också i en eller annan omfattning. Naturligtvis så har man byggt det här med så vattentäta skott man kan, men det kommer inte gå att göra helt och fullt ut. Och framförallt inte om det kommer till att man ska säga kommer ett ansvarsutkrävande. Och om det här har förekommit i någon form av så att säga konstitutionellt sett brottslig verksamhet. Eller man går brott mot konstitutionella regler i respektive land. Då kommer det här bli helt märkligt, helt plötsligt. Och man kan ju säga att dessutom ovanpå det så finns de här immaterialrättsliga frågorna med patent och så vidare. Och det är heller ingen liten del av de här utvecklingsperspektiven, den roll som det spelar. Och det tror jag faktiskt de flesta av er har börjat se, att det kommer ju tillbaka hela tiden det där. Och om du nu, Ericsson, ska finnas kvar i någon som helst bemärkelse, så måste det ju i alla fall bli på det sättet att de här återverkningarna från ett land till ett annat måste försvinna. Och egentligen är det ju så att de här, och då ska det inte vara då det här gamla vanliga som alltid har varit, att man antingen håller på med preferensaktier och ser ut som man inte har något inflytande alls. Ja. Eller också har man då ett optionssystem där man har köprätter på det man inte har för kontroll. Och så här har man hållit på i hur länge som helst. Och det är precis samma sak med det som är det här som jag sa tidigare. Folk i allmänhet tycker att de förstår inte riktigt på det här med ägandet i förhållande till kontrollen. Vad som är viktigt egentligen. Ja, men om den som har kontrollen tar alla pengarna, kan ju ägaren stå där för fan han vill liksom. Om han gör det och har rättslig grund för att, så att säga, ta allting, ja, då tar han ju allting. Ja, då kan ägaren stå där med tomheten och äga den bäst den vill liksom. Det är skillnad. Och ja, här hemma är det ju så att det handlar om det svenska rättssystemet hela tiden. Och Göran Lamberts, han befinner sig där han gör, och det är väl så att säga ett ganska tydligt predikament för vad som komma skall, och kan få stöd då av alla sina kompisar i kvicklaget, och att man använder sig av en sån rubriksättning. Aftonbladet är också en Schibsted-publikation, precis som Svenska Dagbladet. Och sen står det ju då att det är några banker som äger något sådär, men i de bankerna så äger någon annan några aktier och så vidare, så håller det på sådär, så landar allting som vanligt på ett och samma ställe.
Så är det också. Och de har som sagt en devis som jag kan garantera att de försöker leva upp till precis så mycket som det bara är möjligt. Och det finns stiftelser som är insynsskyddade. Det finns skatteparadis. Det finns offshorebanker och så vidare. Av en anledning. Och den anledningen är inte att gynna det allmännas bästa. Och det beror inte heller på att det är magiska 2030-planen eller 2020-planen eller ja, vad det nu är för någonting, dödssatan-ritualkulten med ja, satanist, psykopat, såna här grejer. Men så man kan missminka grisen med sånt, alltså absolut, det är inget snack. Det kan man göra. Men i grund och botten så är det egennytta. Alltså, om det inte är allmännytta eller allas bästa så är det ju uppenbarligen något annat. Och vad kan det vara för någonting? Jo, det är enskild nytta. Om det inte är allas så är det enskilt. Det är inte så där jättemycket svårare än så. Ja, och naturligtvis, svenska rättssystemet är ju en succé. En veritabel succé. All offentlig makt utgår från folket och så vidare. Kalle Anka från regeringsformen 1.1 och framåt i princip då. Är det inte rätt i grunden, ja då blir det inte särskilt mycket rätt på slutet heller. Det är ungefär som en dator på så vis i alla fall. Och naturligtvis får också Göran Lamberts stöd ifrån kvicklaget. Ja, alla vet ju att kvicklaget är någonting som har med kvickfallet att göra. Och kvickfallet var en enorm förtroendemässig juridisk succé i det här landet. Så var det väl. Eller inte. Så alls. Och då undrar ju vän av ordning då varför den här Schibsted utgår man här då. Aftonbladet, varför de håller sig med det här. Vem som helst fattar ju liksom att stödet från kvicklaget bortom min förståelse. Ja, hur kan det här ha hänt? Han är ju jättebra. Ingenting som har hänt tidigare någonsin i det här landet i någon som helst juridisk mening någonsin har berott på att det är fel på systemet eller att systemet i sig kräver en viss typ av människor för att kunna bestå. För att inte folk ska ställa sig upp och säga, men du, det här är ju fan helruttet. Jag menar, ett mycket litet barn kan förstå att det här med räntebelastad skuld, det kanske inte är så där jävla lyckat ur ett hållbarhetsperspektiv. Men det finns inte så där, det är i alla fall inte legioner med kreditjurister som har sagt till då att det här kommer ju sluta med att det går åt helvete, men innan dess kommer allt färre bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är uppenbart, ja. Men har vi hört det i någonstans? Nej, det har vi inte hört. Av någon anledning. Det är konstigt, är det inte det? De borde ju tyckt till. Eller så är det så att det ska ju till en viss typ av människor. Naturligtvis. Annars blir det ingenting. Det går inte. De gör det här av en eller annan anledning. Återigen, vad sa Donald Trump till exempel om advokater? Kan det vara ett mönster det här på något vis? Och vi har sagt det i 1000 år, lite till, kanske 2,5 fantomåldrar då ungefär. Det är 400 år. Fantomen är 400 år. Det var han redan på 50-talet, så han har inte blivit så. Men i alla fall, bortsett från det. Så vi kan nog räkna med att rätt många tycker det här är besvärande just nu. Och vi kan också räkna med att de här rätt många som tycker det är besvärande tycker det är jättebesvärande att väldigt, väldigt många börjar se att de har ju faktiskt inte gjort ett handtag i rätt riktning. Men de har rätt stora insatser bakom sig för att göra någonting som är dåligt för allt flera.
Och det kan man ju säga kan ju vara en tung ryggsäck att bära på, faktiskt. Och ja, det är ju tider för förändring såklart, så är det ju. Och där någonstans så, ja, vad ska vi säga egentligen? Det blir så uppenbart så att, ja, vi sa förr då så här, att det här kommer börja med att bankirerna får springa och sen kommer advokatyrskrået komma löpande strax efter och sen kommer journalisterna och så vidare så här. Och bankirerna naturligtvis. Och politikerna, eller jag menar politikerna då så här. Och ja, eller polityren ska vi säga. Först bankirer, sen polityren. Och ja, det är ju som det är. Och det är helt ruttet alltihopa. Och det är en enorm byk att tvätta. Och man kan tjata länge utan att hända någonting. Men nu har droppen urholkat stenen. Och det är ju faktiskt rätt så skönt att konstatera. Och det går inte att vända på det här. Det finns ingen möjlighet. Och angående de här demonstrationerna så ska vi säga så här. När det publiceras mycket i de här hormedierna då, eller MSM då, eller de pålitliga medierna. Ja, de ljuger alltid, men då måste man tänka på att det sker av en anledning. Och det kan ju vara så, eller det är ju så att de har stackel på sig nu, det är absolut så. Men det är inte samma sak som att alla provokatörer stannar hemma och sover. Nej. De här människorna som har intecknat sig så här hårt i den typen av verksamhet, de har naturligtvis rätt stora förluster att kännas vid i det kommande. Och de kommer se till att göra vad de kan för att det inte ska bli så. Så där får man vara försiktig, helt enkelt. Samma sak det här med hur man uttrycker sig på internet nu. Det är inte så att Donald Trump och de inte begrep att man måste ha kontroll på YouTube, Facebook och så vidare. Men det är å andra sidan så också att det här måste ju ske med någon form av trovärdighetsmässig övergång. Det är också så. Det är alltså underrättelsetjänstkillarna, de strategerna där, de fattar de här sakerna. De delar underrättelsetjänsten nu som inte jobbar åt andra hållet naturligtvis. För de fattar också det här, men agerar utifrån ett annat syfte. Och man kan ju säga när CIA är i farten med att be Yemen att släppa en al-Qaida-ledare från fängelser i ett hemligt telefonsamtal då. Då kan man väl konstatera att inte alla i underrättelsetjänsten är lika sugna på att verka för allmännas bästa som de försöker ge sken av då. Och ja, man föreslog då att man skulle lämna över honom till FBI då från Jemens sida. Det var ingen intresserad av alls då. Och det säger väl en del om det här. Man litar inte på CIA riktigt helt enkelt. Från utländskt håll. Och det har man väl kanske någon anledning till ifall det blir så. Varför ska man inte lita på dem? De är ju jättebra. Så enligt egen utsago. Tydligen inte enligt allas uppfattning i alla fall. Det är jättebra. Vi konstaterar att Wallenberg kontrollerar Soros. Och vi konstaterar att man tar licensavgifter av Apple och Google, Amazon och så vidare. Och ja, vi kan konstatera att i Open Societies styrelse, Global, alltså Open Society Global, då sitter Daniel Sachs, som, ja, han har en syrra då som heter Fanny Wallenberg, som är gift med Marcus Wallenberg och så vidare. Och så här håller det på. Och i styrelsen på Open Society Global så sitter Lord Malloch Brown, som sitter med i Dominion, som håller på med valfusk och som håller på i Venezuela och som håller på i Restjugoslavien, och där finns Carl Bildt, och han sitter med i de här olika sammanhangen också, med de här i olika styrelser. Och ja, det är samma lilla kluster det här, ni känner ju igen det här, det är inte särskilt komplicerat när man väl har sett det.
då kommer Norge, höll jag på att säga. Men först kommer Venezuela då, och de tycker naturligtvis att det här med AstraZeneca, det är ju sådär alltså. Och det vet väl de. De har ju Nynäs Petroleum och Investor in på knuten. Och även om det är så att det ligger några bolag emellan, och så är det precis som vi har sagt, att det finns en devis som säger att verka utan att syna, och den har man tagit på fullaste allvar, rakt av. Man har lagt ner tillräckligt mycket tid på sånt redan i början på 1900-talet. Och särskilt på 1920-talet skulle man kunna säga. Att dölja de här typerna av verksamhet. Att flytta på ägandet bort från kontrollen som man har behållit själv. Då blir ägandet ändå inget värt på det viset. Och det är ju naturligtvis så att i Venezuela så finns det gamla vanliga. Där finns det energiförsörjning och där finns det en kraftförsörjning för den som är osäker. Och där finns det Dominion och så vidare. Så håller det på sådär. Men det vet ni ju nu, tycker jag. Då händer det någonting, som sagt, att Myndigheten för psykologiskt försvar får sitt säte i Karlstad. Och möjligen kan det vara så här, det behöver inte vara så dåligt heller, därför att befolkningen skulle ju faktiskt kunna ha nytta av en myndighet för psykologiskt försvar, även om det är någonting som individen själv måste ta. Individens psykologiska försvar, den sista bastionen, det är ju att antingen står man som Sven Duva och blir skjuten, och de säger sedermera när man blir skjuten i huvudet, den kulan visste vad den tog, det var, gjorde ingen skada. Nej. Eller också får man se till att ställa sig på ett sätt om man inte blir skjuten på så sätt. Och Myndigheten för psykologiskt försvar kan ju då vara, så att säga, en handledning i vilken riktning och varför. Och det ska naturligtvis vara öppet och transparent och inte på något annat vis. Inte bara, så att säga, förespeglat konstaterade faktum, utan det får nog vara grunder också i det i så fall. Och det ska i alla fall finnas sekvenser i en tillräcklig utsträckning så att det är överskådligt nog varför man, så att säga, fattar de här besluten och inför åtgärder. Men så har det ju inte varit. Det kan ingen påstå. Man talar om att vi är en humanitär storvakt. Vi har demokrati. Vi har det ena och det andra. Och i princip ingen idag tror på den här skiten längre. Hur som helst, de ska ha sitt säte i Karlstad. Och där fanns det en fastighet eller grupp som heter Karolinen, i den ledningen för det här bolaget, fastighetsbolaget då, där satt Carl Bildt en gång i tiden, och redan där kan man börja ana ungefär varåt det lutar. Ja, det kommer vara dit det rullar också. Men det här kommer ju inte bli så att, ja, det som har varit kommer verka styrande för det som ska komma. Det finns ingen möjlighet, det har inte omvärlden råd med, helt enkelt. Och ja, någonstans i det här, EU kommer att sanktionera Kina för det här med uigurerna. Och ja, det är väl inte sådär jättemycket att säga om den saken, mer än att Wallenbergsfären sänder hela tiden dubbla budskap. Genom att erbjuda diktaturer utbildning i mänskliga rättigheter skapas en bild av Wallenbergsfären som beskyddare av mänskliga rättigheter. Samtidigt som Wallenbergsfären genom Wallenberginstitutet i Lund har möjlighet att sakteligen bygga in sig i de här samhällena. Genom Ericsson AB, Atlas Copco och så vidare. För att senare, i senare led, kunna missbruka makten precis som hänt i Sverige. Det var väl ett understatement ändå alltså, men ändå då. Ja, genom att på olika vägar till exempel skydda SCB och andra företag inom Sverige från att bli stämda för olika förorsakade skador.
Och ja, när det gäller Wallenbergarnas engagemang i demokratifrågorna vet vi till exempel att ett antal domare från olika utvecklingsländer besökt Sverige och Institutet för mänskliga rättigheter i Lund som ett led i deras utbildning. Vi vet att vi har gjort det mycket till Kina och så vidare, men sen har man då efter, ja, en bit in på 90-talet där, så har man då istället, för det här ser ju liksom lite halvdumt ut då, om man ja, ska säga, ja, men det här Wallenberg-institutet, det blir ju liksom Wallenberg då, och vad fan, de är de mest kända för, ja, men nu är de ju, det är ju de här jävla avlyssningarna då liksom, och numera ett odugligt vaccin och som ska bota någonting som inte finns då, eller i vart fall inte gör det förespeglas vara. Det där verkar inget bra, när det här man har fattat. Och därför har man ju istället bytt ut det här då till stora delar mot det här Raoul Wallenberg-institutet, för Raoul Wallenberg, han var ju den godaste av alla goda människor då, enligt, ja, vad ska jag säga, den svenska mediala bilden. Det är inte så riktigt på alla ställen här på planeten. Till exempel Josef Stalin säger att det var på något annat sätt. Men han var ändå en så dålig människa så det spelar ingen roll vad han sa. Eller också var det så att han kanske möjligen gjordes till en så dålig människa opinionsbildningsmässigt för att han sa saker som inte, och framförallt riskerade att säga saker som inte var så där helt lyckade för den tilltänkta kommande ordningen. Så kan man säga. Och så tänker inte alla alltid. Det är jag helt säker på. Ja, men det har varit kinesiska dissidenter och naturligtvis har verksamheten i Kina, där Raoul Wallenberg Institut naturligtvis finns då. Och det är möjligt att även om vi inte har hört, så att säga, kinesiska kommunistiska partiet gnöla så mycket över just Raoul Wallenberg-institutet, så har man ju gnölat en del över ett fåtal svenskar som också heter Wallenberg. Och avståndet mellan det Wallenberg-institutet och familjen Wallenberg, det kan man ju nästan, även om de kanske liksom försöker få det att framstå som att det är två väsensskilda entiteter som inte har ett enda intresse som de delar. De verkligen bekämpar varandra helt enkelt. Det är ju liksom, det är den bilden som man försöker förmäla då. Även om det är ju liksom helt sinnesslött att ens komma på idén att göra något sånt. Men vem som helst stannar upp och tänker, vad fan motverkar de där verkligen varandra? Är det verkligen rimligt det att tro? Det är ju det de säger, va? De ena ska pyssla med det ena och de andra pysslar uppenbarligen med det andra. De ena ordnar avlyssning åt diktaturer. Det har ju liksom ingen, det är inget tvivel om det. Nej. Och de andra pysslar med mänskliga rättigheter och demokratiutveckling. Och de har samma efternamn. Men är inte det, är det inte ens, nu gör jag sån här, vad heter det, djävulstecken då. Är inte det ens så här ytterpytteliten, det är det här mellan tummen och pekfingret avståndet som ni ska titta på. Inte de här liksom. Ja. Är det inte någonting som är tveksamt med de här, den kombinationen just? Wallenberg å ena sidan och Wallenberg åt andra sidan, å andra sidan. Ingenting. Nej, då så, då kör vi vidare. Och ja, Säpo har då i analogi med Australiens underrättelsetjänstväsende då kommit på att man ska inte slopa begreppen och såna här grejer. Det är så långt ska man inte sträcka sig. Det verkar dumt. Men de har ryckt upp sig nu Säpo och inser att det här är allvar. Vi håller på att bli avslöjade. Så de går ut med hurra, skjut och blås och knäuppdragningar helt enkelt och skriver: vi måste stoppa bidragen till våldsbejakande extremism. Men nivån liksom. Jaha, okej. Okay, vi ska inte betala dem för det. Nej, okej. Okay. Ja, men då är väl saken biff då, antar jag. Då blir det inget mer av någonting. Eller? Ja, jag vet inte. Och det är väl så här att när det gäller svenska underrättelsetjänster så har ju det alltid varit någonting mycket speciellt. Och där ska ni naturligtvis titta på den här föreläsningen som var i Trosa under hösten, sena hösten där. Och det här är ju gammalt som gatan. Och vi går igenom hur det här internationellt sett växte fram. Och här när det gäller här hemma så kan man läsa böcker om, ja, T-kontoret till exempel. Den står väl här någonstans. Ja, T-kontoret, T.D. Palm i alla fall, är en sån gubbe som man ska titta på. Och
Och sen finns det ja, en rad sådana grejer. IB-affären är ju en sån grej som ingår där. Och Olof Palmes roll i de här sammanhangen går inte heller av för hacker. Och vi skrev så här på ingressen på den här fina lilla tyckandet från Säkerhetspolisen. Så ja, vi tyckte det är inte bättre att öppet göra Säpo till ett investorägt bolag då istället. Och ja, eftersom alla nu vet att de kör med kontroll på det sättet, så man kan ju äga det då, kanske man tror att någon annan sköter då. Möjligtvis. Ja, det var ett skämt alltså. Ja, genom rapporten från Försvarets underrättelsenämnd, FUM då, som lades fram den 2 december 98, framkom att det var LO, SAF och Försvaret som låg bakom IB-affären alltså. För första gången redogjorde IB-chefen Birger Elmer om IBs uppkomst och verksamhet. Och det framgick bland annat att Gunnar Sträng uppmanade Elmer att hålla kontakt med Marcus Wallenberg. Två av Wallenbergs direktörer arbetade med underrättelsetjänst. Idag vet vi att embryot till IBs inriksverksamhet startades redan i början av 1950-talet. Verksamheten pågick kontinuerligt fram till B-kontorets start 57. IB bildades 65 genom en sammanslagning av den hemliga militära underrättelsetjänsten, tidigare benämnt T-kontoret då, eller, och den över försvarsanslagen finansierade hemliga säkerhetstjänsten SAPO då, den som Tage Erlander och Torsten Nothin och de här låg bakom, och Adlercreutz som vi går igenom på den här föreläsningen. Vi berör det i delar alltså. Vi vet genom T.D. Palms anteckningar en del om Jakob Wallenbergs roll. T.D. Palm skriver följande i sina anteckningar. T.D. Palm har alltså skrivit den här boken om T-kontoret som jag inte lyckas lokalisera. Den står här bakom, det vet jag. Det är helt säkert. Det står alla möjliga sådana där böcker där. Och vad skrev han då? Jo, han skrev så här. Enskilda banken åtog sig att sköta Riksbanken. Ja, ni hör ju. Mm. Och annat. Om det behövdes. Jag känner inte Marcus Wallenberg då han träffade mig för första gången. Och jag kan förstå att jag verkar obekant. Och han ordnade också, utan att jag bett om det, en direktör som tog sig an mig när jag ville. Och vid några få tillfällen behövde jag träffa en vd i något företag. Det kunde röra sig om personfrågor. Det var enkelt att få både tid och gott resultat. Men att det var uteslutet att skicka någon annan, det förstod jag. Jag måste göra det själv. Och ja, vad fan ska man säga där då? Det är väl lite sådär halvspeciellt. Måste man ju säga att det här är ju vad som ska föreställa ett land då. Men det är ju liksom inte sådär jättemycket med den saken. T.D. Palm umgicks då med då Reinhard Gehlen som var underrättelsetjänstchef för nazisterna. Han var med i det här Operation Paperclip där man plockade över en massa nazister till USA, och man behöver inte vara någon jättebra detektiv för att förstå vem det var som var, ja, så att säga, samordnande i det sammanhanget och hade koll på var alla väsentliga människor i Tyskland fanns. Det var hans uppgift att hålla reda på sånt. Och dessutom var det så fantastiskt då med Reinhard Gehlen, för han hade ju sett till då att spara alla viktiga grejer som han kunde behöva senare ifall det skulle ta slut med Nazi-Tyskland på något vis. Det hade han sparat på redan tidigare. Det var ju framsynt av honom, måste man ju säga. Och han blev då härbärgerad i USA under en tidsperiod och återvände sen till Tyskland där han blev västtysk underrättelsetjänstchef. Några sådana här vidare rättsliga påföljder, det var inte att tala om man säger som så. Och han och T.D. Palm fann givetvis varandra som av en slump. Och det var naturligtvis inte alls så att den militärattachén i Tyskland då, i Nazi-Tyskland, Kurt Julin Danfeldt och den här Helmut Ternberg, de kände inte varann naturligtvis, och de kände ingen annan heller, och de kände T.D. Palm, och de visste inte vem någon var, och det bara blev så här liksom, som vanligt. Ja, men det är ju vad det är, och det vet ju ni nu, och jag vet inte om man ska säga så mycket mer i den saken. Man kan väl kanske säga att ja, när det gäller valet i USA så
det travar ju på. Och det är lite som att diskutera coronavirus nu alltså. Covid-10. Det är liksom lite intellektuellt färdighaft. Det är ungefär som att diskutera skuldmättnad eller om det här systemet är för evigt hållbart och räntekostnaden kan bli precis hur stor som helst. Den finansiella ekonomin kan vara, den kan äta upp allt, gör ingenting liksom. Vi kan äta ettor och nollor i datorer om det behövs. Och ja, det går till och med att ha en oändlig tillväxt på en ändlig planet. Det är bara så, i så fall. Men ja, det här med valet i USA, är en del grejer är naturligtvis mer anmärkningsvärda än annat. Och minsann, det är faktiskt inte bara, och det är ju naturligtvis så, till stor del beroende på att det amerikanska rättssystemet är minsann inte fläckfritt det heller. Och det är ju naturligtvis så att med det här systemet så är ju, som vi sa nyss, då, att det är ett krav på att man har så att säga en viss typ av besättning för att föra den skutan i önskad riktning. Annars kommer den segla på grund i farliga vatten, så är det bara. Den kommer inte gå klart för verklighetens klippor, den fasta botten alltså. Verklighetens grund är vad den är och den går man på. Om man inte klarar att segla runt i de här grunderna. Och för att göra det då krävs det så att säga en viss typ av människor i det här. Det är inte klart vatten överallt. Och helt seriöst, en domare i Milwaukee och president för så att säga en drag queen, vad ska man säga, en sammanslutning eller så. Och han är då frihetsberövad för innehav av barnpornografi. Och naturligtvis, hållhaksbusiness är ju vad det är. Man ska väl kanske inte utesluta att en organisation som pysslar med demokratiutveckling och jämställdhet och såna här humanitära frågor, mjuka frågor, kan ha viss anstrykning av katolsk kyrka och Kapten Klänning. Var ska man annars gömma den någonstans? Det verkar väl ganska bra. Helt enkelt. Det blir med viss naturlighet så att RFSLs gossar eller flickor, ja, i de lugnaste vattnen och de fulaste fiskarna då. Sådär kan man säga, av en anledning. En given anledning dessutom. Här hemma så tar vi och konstaterar att Thomas Gür, han är helt tappad, verkar ju vara ordet, stabil. Och han tror att han ska få förlåtelse utan att uppriktigt be om förlåtelse. Och det är inte så att Thomas Gür inte har klart för sig, så att säga, vilken agenda som driver en sån som fröken Neudinger eller Per Gudmundsson eller Ivar Arpi eller han, sig själv då, så vidare. Ja, vi kan ju ta han också, den här, vad är det han heter? Ja, statistiknisse där, vad han nu är, som sitter på ledarsidan och ställer till det här. Men att det här skulle vara någonting annat än regisserad teater. Carolina Neudinger heter hon, vad heter så? Nej, det är Neurat. Hon heter, vad heter den andra? Paulina Neudinger heter hon, tror jag. Och ja, det spelar ingen roll. Det är ju samma gäng. De har ju varit på Svenska Dagbladet, de har varit på Aftonbladet och sådär. Så det är ju som, ja, de är, vad ska man säga, arketyperna för den typen av journalistisk gärning. De lyckades alltså med konststycket att samla ihop dem på ett och samma ställe. Och sen blev det världens kalabalik som dessutom spelades in och som publicerades av de här tidningarna som de jobbat på. Nej, men var inte det en konstig utveckling då? Det måste man väl säga. Det är nästan som det verkar vara bara planerat, eller? Ja, men det tror jag faktiskt att man kan misstänka. Och man behöver inte ens sova dåligt för att, nej, men man får ju tycka vad man vill, som sagt. Och ja, det är ett av hans svåraste eller hans största misstag i livet och så vidare. Nej, det är det inte. Hans största misstag består i att han har bedrivit för lite självrannsakan kritiskt gällande
sina egna känslogrundade värderingar. Det är det största problemet. Därför sitter han där han gör. Han hade hamnat där ändå. Förr eller senare. De hade tagit en annan väg. Det är där problemet ligger. Och ja, det är inte mycket att be för. Det är så dåligt det är. Och vi kommer att få se mer av den varan. Och nu varnar Storbritannien för att det kommer bli konsekvenser om man bryter mot lagarna gällande vaccinerna här då och de avtal som finns då. Och det handlar alltså inte om att främst göra människor friska. Sen må det ju vara så att de här inte existerar ännu, vaccinerna, eller inte kommer att levereras. Så det är inte det som är själva principen när man så att säga förmedlar den här typen av information. Meningen med den här typen av informationsförmedling, det är alltså att belysa att det är företagsintressen, enskilda vinstmaximeringsintressen som styr framför befolkningens hälsa. Det är den ordningen. Och det kan man ju tycka när man lägger upp det på så vis är lite tvivelaktigt moraliskt. Faktiskt. Det har man all rätt att tycka. Man har grund helt enkelt för att tycka det då. Och ja, det blir lite så här halvtokigt nu när man från Vita husets sida kommer förespråka att det ska bli en tvåstatslösning på Israel-Palestina-frågan. Och de flesta tänkande människor idag har ju förstått då att det kommer ju aldrig att hända på det sättet med någon lyckat resultat. De kommer att infiltrera varandra hur snabbt som helst. Eller rättare sagt, om djupa staten finns kvar. Det här kommer aldrig fungera. Och det är ju därför det finns en så här, ja, Hamas kom aldrig på riktigt så där att man skulle använda indirekt eld då liksom, utan det var det har alltid varit så där helt märkligt liksom hur det här har kunnat fortgå utan att folk har begripit att Hamas aldrig varit vara utsett sig för att vara, det är inte ens nära. Nej. Utan det har skjutits in tillräckligt mycket såna här fyrverkeripjäser då för att hålla igång det där, vad det är nu de håller igång med. Så kallade buren då ovanför där. Luftrumsförsvaret då. Men det här är ju liksom, det är vad det är. Det som är planen för det här, det är ju naturligtvis ett stor Israel. Och det är ju vad det måste bli. Det måste bli ett land på så vis. Och där ska det inte vara en teokrati, alltså det ska inte vara en religiöst grundad stat. Alltså det ska inte vara en konstitutionell form som är en teokrati, alltså. Det ska det inte vara, utan oavsett vad man tillhör för religion så har man alla lika rättigheter i förhållande till alla andra. Och sen får man så att säga på demokratisk grund fatta beslut inom ramen för det. Det måste man, och det har funnits förut i Mellanöstern och i den regionen med panarabismen och det här. Det har varit helt andra förutsättningar tidigare och det kan få, den kan man få tillbaka den situationen. Det alltså var innan man började med de här så att säga politiserade religionerna, man införde till exempel då sunnisekteristisk extremism, ja, genom då City of London var det väl inte bara, men i alla fall de delarna då, och grundat på Sykes-Picot-avtalet och det här och den benägna insatsen från en är Wallenberg i Turkiet och det här som vi har pratat på föreläsningar om. Och det här Storisrael, det kommer ju liksom inte vara, det är namnet på dem, de kan väl kalla det för vad de vill liksom. Men det är viktigt att det är fred i regionen, det är det viktigaste. Det är liksom hela prylen och det kommer att bli fred. Det kommer att alla gånger kunna införas under internationellt överinseende och som vi har sagt tidigare, vi ska nog inte helt utesluta att som en av de stora motorerna bakom framväxten av alla de här polariseringskulisserna och konflikthärdarna så kommer Sverige med en närmast
Vi får nog se det som nästan hugget i sten alltså. Det kommer bli någon form av internationellt förmyndande i det här landet. I en eller annan omfattning. Det här kommer inte att få fortgå. Det är alldeles säkert. Ja, och WHO bekräftar att PCR-testen är värdelös. Då, meningslös då, sådär. Och ja, vad ska man säga? Det är i norska medier. Och i norska medier så framgår att coronavaccinet dödar. Och PCR-testen funkar inte. Test utan funktion, vaccin utan funktion, men med biverkningar. Jaha. Som sagt, det där är inget att hålla på och chattra om längre. Det är bara vad det är. Det kan vi sluta lägga energi på, kort sagt. Och det är väl så att när Vladimir Putin önskar Joe Biden, eller underlivsporslinet då, en god hälsa. Ja. Han sa ju inte, jag hoppas du fortsätter att må som du mår. Det sa han inte. Han önskar inte honom ett evigt liv heller. För det hade kanske varit lite väl uppenbart vad han önskade. Och det är nämligen när kineser säger så, då vet man att då ligger man inte så bra till då. Det ska man veta också. Och ja, en svensk människa har dött, en kvinna, i 60-årsåldern. I Skåne. Och det tar man upp. Det är heller ingen förtroendehöjare. Regeringen har kommit på, och det har riksdagen har godkänt, att det kommer oemotståndliga erbjudanden. Man förväntar sig det. Och uppmaning till självmord blir straffbart från den 1 maj. Och ja, vad finns det att säga egentligen? Det är ju som det är. Och de alla är inte så roade av det som kommer. Och, men man kan ju säga att man tycker. Det får man ju tycka hur mycket man vill. Men det är inte samma sak som att uppmana. Det ska man ha klart för sig. Återigen, noga med orden. Se till att det inte säger att du borde gå och hänga dig. Då är det en uppmaning. Då får du säga, jag tycker i alla fall. Jag tycker att du borde i så fall. Men det är ingen uppmaning. Det är väl ditt tyckande bara. Men som sagt, det finns en lindrigare grad också där. Så det, man får vara försiktig med det vad man säger nu. Och det är ju sådana tider naturligtvis. När inte informationen får vara fri. Och internet är nog mycket friare än vad vi tror. Men det hålls reglerat eller begränsat av det skälet att det inte ska gå för fort. För då blir det kalanka av det här. Det är någonting som de som planerar faktiskt förstår. Och utredningen av AstraZenecas vaccin i Norge är alltså klar. Och vaccinet var orsaken, uppger norska forskare. Och vi har inga kommentarer, säger AstraZenecas presschef i den saken. Det kan man ju tycka är lite sådär också. Och man varnar för katastrof i vården då. Och det här är jättebra. Man vet att det här är helt kört, men man säger att det kommer att ordna sig ändå. Och ja, man vill ha sin lön helt enkelt. Och så mycket brann den läkarens hjärta för det allmännas bästa. Och så mycket var den där läkareden egentligen värd. Det värdet mättes i hans plånbok, eller vad man ska säga, frånvaron av, eller av innehåll i hans plånbok, kanske man ska bättre säga då. Det är vad det är när det är svenskt det här. Det är jättebra när amerikanska utrikesministern säger att alla entiteter som arbetar med Nord Stream kommer bli belagda med sanktioner. Men då kan man ju säga så här att ja, om NATO eller EU havererar på grund av det här, så kan ju i alla fall ingen anklaga Donald Trump för den saken. Det är ju helt säkert. Och det kan man ju faktiskt tänka på i det här. Och man kan tänka på det lite andra perspektiv också, som vi strax kommer tillbaka till. Och en domare i USA
bestämde att de här detaljerna med Ghislaine Maxwell, när det handlade, då är vi inne på barnhandeln igen, då höll jag på att säga, men Hallhawks business, och de var för orena och sensationella för att bli offentliga. Det kan man säga så här, förtroendet för rättsväsendet åkte naturligtvis i taket. Så var det ju. De tycker, folk tycker att det här är jättebra helt enkelt. Och man tycker att det här med FN är en jävla tveksam historia. Det verkar ha varit korrumperat. Och styrningen av det här i förhållande till bidragen och så vidare. Och det här är inte riktigt lyckat helt enkelt. Och det är sant. Det vet vi sedan länge, och det börjar omvärlden att vakna upp till i det här. Den svenska rollen, eller ska jag säga den skandinaviska rollen för FNs framväxt och så vidare, den är inte ringa. Betydelsen är enorm. Vem har kommit på vad i de här sammanhangen? Det kan man ju fråga sig. Och ja, det lär vi ju bli varsen om omvärlden upptäcker det. Och det är besvärande bevisläge för Kinas kommunist parti då, och CCP där, om de här uigur-historierna. Och ja, nu tar vi inte mer just nu med vilka som har hållit på med demokratiutveckling och så vidare. Vilka också håller på med bevakningen, övervakningen i Shanghai, och vilka också lägger sig i Kinas inre angelägenheter på ett brutalt vis, alltså fel ordföljd där, men ändå, och så vidare, som sitter i styrelsen på Alibaba, som har haft en av grundarna anställd till Alibaba, så lalala liksom, sådär, och det behöver vi inte dra utan till en gång till. Och ja, det är ju nog lustigt att se när, fast det är, jag vet inte om det är så lustigt, men det är klart att det finns ju så en opinionsbildningsmässig pedagogisk vinkel på det här, när Rysslands president föreslog en direktsänd diskussion med USAs president igår kväll, alltså i morgon, idag, alltså på fredag eller på måndag. Om man inte ens kommer ihåg att Kamala Harris är vicepresident, då känns det ju, eller vad han är någonstans och sådana grejer, då känns det ju, ja, det är ju som det är. Han tackade nej då för övrigt. Och ja, då måste jag så spela det här ett tag till. Men det är ändå en klar signal om att alla vet, alla inblandade parter vet vad det här är för någonting som sker nu. Och därför sker det här också koordinerat. Man visste redan innan allting. Från början av Donald Trumps presidentskap så var det här klart helt enkelt. Resten har varit närmast formalia hit. Och ja, det är väl tråkigt då när det här 25:e tillägget väl kommer att appliceras på Joe Biden. Men den tiden är alltså inte ännu, men vi kan nog inte utesluta att det är nära, eller det vet vi ju inte. Det beror ju lite på vilken spelordning det här ska effektueras i då, ja, eller exekveras då, ur olika perspektiv. Det är ju så också. Var det ska någonstans, det är helt säkert, och slutmålet på den här färden kommer att hamna i Sverige till stora delar. I Norrland har vi ett Indien, börjar vi med. Det sa Axel. Så vi får väl se vem draken släpper över bron då. Det kan man ju tänka på. Det är ju lite så i dagens läge. Man brukar ju säga att Norrland börjar vid Dalälven. Så är det också. Men helvete. Ja. Och det var en telefon som ringde. Och ja, det är mycket meddelanden som regnar in hela tiden, och det är massa som ringer hela tiden också, och det går alltså inte för sig i det här läget i alla fall. Det har aldrig hänt förut, och det ska vi försöka undvika i fortsättningen också, men folk brukar vara envisa och fortsätta ringa också. Så där, det ska vi säga. Det här med Indien och Dalälven är en sak som vi ska ta lite fasta på. Och det är så här att, som om det vore en slags avindifiering, sanering av Stockholmsbyråkratin, så
kom man på i Sundsvall nu att det är slut på guldkantade avtal och orimliga fallskärmar. Och då pratar man alltså inte om enskilda bolag. Nähä. Man pratar om offentliganställda alltså. Jaha. Om inte det, om den situationen råder nu, då kan man säga så här att då är det helt omöjligt att inte strukturen är genomkorrumperad. Så är det också. Det är en liten detalj som jag tror att en del människor faktiskt skulle tjäna på att tänka på lite grann faktiskt. Hur illa är det egentligen? Och om det är så korrumperat inom själva förvaltningen, hur korrumperat är det då bland de företag som finns runt förvaltningen, de enskilda bolagen? Mm. Kan det vara så att Axel Oxenstierna redan hade idéer om hur den här styrningen skulle gå till? Kan det varit en av metoderna som man har implementerat i det här? Det kan man ju tänka sig att det är inte omöjligt i alla fall. Och det kanske inte heller är någonting som alla tänker på. Erna Solberg bröt mot sina egna coronaregler och det kan man ju kanske tycka är lite onödigt för hennes vidkommande. Och ja, man får väl hoppas att hon gjorde det av en anledning då kanske. Och vad skulle den anledningen kunna vara för någonting? Ingjuta förtroende hos befolkningen för statsförvaltningen. Skulle Erna kunna kanske till och med komma från en familj som närmast har haft prenumeration på offentliga uppdrag? Det är liksom nästan så det vore någon slags svågerpolitik. Lite kamaraderi. Eller enklare uttryck, vrålkorrumperat. Det kan vara det ena eller det andra. Och det är väl ungefär så man ser det i hela världen. Det är inget nytt. Hallengren om vaccinoro, inte aktuellt att välja själv. Det var väl tråkigt att man inte får välja själv helt enkelt. Hon känns inte så stabil kan vi väl säga. Hon är orolig för något. Och vad exakt hon är orolig för, det vet hon ju bara själv, men det är nog inte allmänhetens hälsa i alla fall. Så mycket kan vi säga. Det får vi anse som klart eller klarlagt vid det här laget. Det är så. Polisen hittade knark värt 1,5 miljon i en bil. I Umeå var det, tror jag. Och ja, vad ska man säga? De här beslagen är ju... Man har ju slutat hitta småknark nu. Det är lite så, man hittar mest storknark. Och det kan man ju tycka är lite speciellt alltså. Man hittar inte de här, det är alla som hittar knark nu, det är bara liksom, nej, i Umeå var det här, tramadolet var det. Och det är ju lite speciellt, och det här tramadolet är ju någonting som skrivs ut vanligt. Är det vanligt att det skrivs ut till folk som mår dåligt då på, till exempel de som finns på flyktingförläggningar, och det skrivs tydligen ut då i rätt så stora mängder, och det där kan man ju konstatera då, det skulle man ju kunna tänka sig om man med avseende på vad som hände i USA, så skulle man väl, ja, kunna tänka sig att man har satt det här i system lite grann, och det skulle man ju inte säga nej till precis från läkemedelsföretagens sida, om man så det spelar ingen roll vad man får betalt va.
Och sen kan man ju förskriva så mycket så det här går att sälja vidare också. Dubbla dosen är ju inga problem. Men det kan 3, 4, 5, 6, 7, 8 gånger dubbla dosen också. Det är ju fortfarande ingen som kommer klaga. Och framförallt kan man ju inte klaga på dem som behöver det på flyktingförläggningarna. För då har man ju så att säga skit i det blå skåpet trovärdighetsmässigt. Då är man rasist. Rakt av. Mm. Och så vidare. Men det här är ju liksom rätt klara grejer, det tror jag ni fattar. Och det är så att det har gått lite minsvepare eller minbekämpningsförkostare i alla fall i svensk närhet. Och i de här sammanhangen kan man säga så här, vad tjänar man på att ha minerat då i de här sammanhangen längre överhuvudtaget? Normalt sett förr då så minerar man ju så att säga trånga passager eller strategiska förträngningar. Och men ute på öppet vatten, vad gör man där för någonting? Vad är det som är minerat? Det måste ju vara något som ligger på botten i så fall. Där lägger man ju inga miner så där. Ja, det kan man ju säga så här, man kan ju släppa en massa miner som driver omkring, men det är ju så att driver de omkring om man inte vet vad de är, då är de liksom inte så där jättebra för det egna gänget heller då. Så det är vanligtvis är ju de här mineringarna fasta då så att säga. Så att säga, i krig är det ju jävlas man ju naturligtvis och lägger miner här och var liksom. Då lägger man miner där allt där kan bli dåligt för någon annan då så att säga. Men ja, i det här fallet så har vi inte kommit riktigt i det läget då man så att säga börjar fälla miner överallt. Vi är inte riktigt där än alltså. Vi är på den kinetiska delen alltså. Men däremot ska man ju tänka sig att det ligger något på botten då. Vad skulle det kunna vara för någonting? Ja, det kan ju vara gasledningar naturligtvis är det första man tänker på. Det. Sen är det ju så att det kan ju möjligtvis vara på så vis att det är annat också. Man flaggade ju för att det bästa stället att ha de här servrarna på när det gäller kyl frågan då, det var ju naturligtvis att ha dem under vattnet då. Och ja, för att det inte ska komma en massa klåfingriga typer där så det är ju privat egendom. Men gud bevars. Och det kommer ju alltid vara någon annan part som har ställt till det i så fall. Så är det också. Kablarna är naturligtvis intressanta. Det vet alla. Och det kan man tänka på i det här läget nu. Och som sagt, kontrollera Norrland ekonomiskt och Stockholms byråkratin är toast liksom då. Det är det. Stäng E4 över Dalälven och då måste de åka neråt. Inåt. Mm. Då kan det vara bra att ha en bank där nere. Så till exempel också. Det är förfalskningar inom vården på utrustningen. Återigen, i grund och botten så kommer det där att handla om upphovsrätt. Bland annat i alla fall. Och här var det däremot kilovis med knark upptäckt vid Malmö stadshus. Det pekar ganska tydligt nu att det är rubriksättningen hos Aftonbladet. Det lämnar liksom inga tvivel vad det är för någon typ av opinion man försöker skapa. Och det är ju liksom ingen sån här opinion som är jätteförtroendebyggande för systemet. Och det är ju själva poängen i det här. Fredrik Federley ska prata ut ikväll hos Carina Bergfeldt, den förra Washington-korren där. Och hon går väl för att vara en åsna större än jag vet inte vad. Och Federley vet jag inte heller vad med. Det är väl inte så mycket mer att säga än att han fick bra betalt för att rösta ja till FRA-lagen tillsammans med Annie Lööf. Och ja, nu ska han gråta ut och för sina sexuella preferensers skull eller sådär. Och det svenska folket är säkert jävligt intresserat, inte alls trötta på den där skiten. Som sagt, i Kina är det så att det är utflyttning av företag och de är säkert jätteledsna för det. Ungefär lika ledsna som ryssarna är för att de får köpa hela Nord Stream-projektet av medfinansiärerna för ingenting. Säkert jätteledsna för det, naturligtvis. Inte. Det är
nya vapenleveranser till Saudiarabien och sen Arabemiraten trots brott mot mänskliga rättigheter, och vi kan inte liksom nog poängtera eller framföra att nu måste folk försöka se det här. Det går inte att missa, det öppet. De skriver det i klartext på SVT, och det innebär att då kommer inte någon lära sig tänka själva. Men ja, det går inte att bromsa heller det här skolningsprojektet. Det måste vidare. Det går inte att stanna upp för mycket. Och situationen i USA vid den södra gränsen är rena... Ja, det är valboskaps, import, trafficking och den offentliga konsumtionsmotorn. Och ja, det är väl... I Sverige säger man ju gärna då att det handlar om import av svart arbetskraft. Då ska man ha klart för sig att i det fallet så är det så här att i det kontantlösa samhället eller motsvarande så är det inte möjligt på det viset som det är i USA fortfarande med den andel kontanter. Och möjligen är det så att man ska försöka hjälpa landet lite grann i den delen med de här kontanterna då. För det är ju bättre att det finns någon ekonomi än ingen ekonomi då kan man säga. Men det är ju inte så troligt att de här pengarna om de befinner sig, om vi kallar det för norr om Dalälven då, att de så att säga ja, tar sin fysiska vandring ner till Stockholm av ett eller annat skäl. Det är ju liksom, ja, det är vad det är. Och en spade kommer att kallas en spade, och USA och Kina har haft diskussioner i Alaska. Och Kina säger att USA, inte på ett brutalt vis, men de lägger sig i Kinas inre angelägenheter, och det ska de låta bli. Och det är naturligtvis väldigt nära nu att det börjar talas om ett annat lands intressen som tycker att man ska gynna sig själva på Kinas bekostnad. Och man skrattar inte på NATOs högkvarter nu heller då, när president Erdogan säger att det är oacceptabelt att kommentera Vladimir Putin som Joe Biden gör. Det är oacceptabelt, och NATO gungar ännu värre i sina grundvalar. Det är också så. Och Ted Cruz, senatorn, han tycker att det blir jättebra det här med sanktioner mot Nord Stream och att alla blir tvungna att sälja sina aktier för ingenting. Det säger han ju förvisso inte, men det är ju så det blir. Och det är väl roligt då. Och vad kan man säga, så han är till och med beredd, bara om inför hårdare sanktioner, är beredd att låta dem välja vilken dåre som helst till CIA-chefer. Det är också så att CIA:s roll är det här, det blev ingen succé det här med att be jemeniterna och släppa den al-Qaida-ledaren. Alltså den amerikanska befolkningen tyckte inte det var någon skitbra grej alltså. Det var en värdelös pryl helt enkelt. Det är mycket sånt dumt. Och här i Sverige har vi då faktiskt, vi hade någonting som hette bakteriologiska institutet, heter det så? Eller Statens bakteriologiska laboratorium tror jag det hette. SBL heter det. Och vi hade liksom en statlig vaccinfabrik, och ja, vad blev det av det där liksom? Vem var det? Jo, Carl Bildt la ner det där. Och sen skulle alla de här läkemedelsprylarna då, som vi hade i statliga sådana grejer, då var ju för allmännas bästa då. Men det var inte så bra att vara allmännas bästa när det kunde vara för enskildas bästa. Mm. Och det tog Carl Bildt bort då. Ja, ja, det kan man ju säga. Och det var ju lite dumt kanske då. Kanske. Svenskan försöker skriva bort det här lite grann. Det här, ja, SBL-arna då, de tyckte ju liksom att det var jättetokigt det här. Och i tiden för det här, vad ska man säga... Det är alltså runt 93. Mm. Var det några andra grejer som hände där då? Hände något med valutaattacken mot pundet? Hände något mot kronan? Och så vidare. Carl Bildt, han var väl någon form av förtroendeval då vid de här tidpunkterna, tror jag. Kan han ha varit, va? Ja, och... Det är vad det är, helt enkelt. Och ingenting annat. Det här är någonting som måste backas tillbaka.
Det kan inte fortsätta på det här viset. Det är omöjligt. Och det spricker ju som alla kan se. I duktig hastighet nu. Och vi måste göra vårt bästa. För att upplysa våra medmänniskor om att vi måste bryta den här utvecklingsriktningen. Vi vet redan det och vi gör det redan. Och vi kommer att lyckas med det här. Det är ingenting att diskutera om. Ni är världens bästa internetpublik. Och vi tillsammans är världsledande i de här frågorna. Det är inga andra som håller på med dem nämligen. Så det är inte särskilt svårt. Men det beror på att de inte har kommit längre med de tidigare frågorna. Så det går inte att sy ihop det här på det sättet. Och vi måste sprida budskapet. Föra facklan och budkavlen vidare. Helt enkelt. Och som sagt, tack för att ni hjälper till och gör det som ni gör. Tack för era gåvor på Swish och Patreon och tack för att ni fördjupar er och blir bättre på det här hela tiden. Ni hittar nya vägar att söka, ny information att lägga till det pusslet vi lägger tillsammans i de här frågorna. Och med det så får vi väl säga att det här blev ju jättekort, det vart ju ingenting. Så ja, vi får väl säga en trevlig fredag och så får vi se om vi hörs i helgen, annars hörs vi på måndag. Trevlig helg också.